Pig. Whip. Pig. Whip. Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt zombiefjärtavsnitt här på vår kanal. Hallå Figgen. Yeah. Hallå Zombiefjärt. Någonting man inte tänkt på i Los Angeles är att du faktiskt har tunnelbana. Ja, det är sant. Det är typ inga som använder det, tror jag. Varför gör de inte det? Därför de är väldigt bilfixerade där. BDBD-chest. Vad är det för något? Hazardous. Dead by Daylight, kanske. Jag vet inte. Dead by Daylight tror jag inte att det är, om jag ska vara helt ärlig. It's a joke. It was a jolk. Okej, vi ska ju iväg till någon helikopter, va? Yes. Då fortsätter jag. Här borta står de och väntar på sig. Ja, förlåt. Vi är med Jolt, eller vad heter hon? Jaust, heter hon. Emma Jaust. Emma, Sam och Patton. Ja. Vi behöver vänta på dig. Jaha. Du. Och hej. Gud, vilken fin dyrk han hade. Ja. Riktigt fin sådan. Sån som är, sån dyrk som de har i Half-Life. Ja. Half-Life-dyrk. Half-Life. Han mår inte okay. Bra. Nej, jag tror att han har också problem. Som oss ungefär. Uh-oh. Emma, det där var väldigt elakt. Jag tror att det inte var hon. Oh jävlar! Wow. Hallå så, pumpkarn! I got your number. Kan de det då? Wow! Varför försöker jag skjuta en zombie brinnande? Jag måste gå och modda om min pistol. Den här dödar ju inte någon för fan. Nej. Så. Två. F2. Vart är den där skiten nu? Range cremator mod. Det är bättre att bara ta typ... Vanlig damage liksom. Ja. Puncture typ. Så. Där hade jag försvinnit shotgun som inte hade eld. Så. Förbannat irriterande alltså. Gud, för att de ska brinna och dödskallar och grejer och så. Man blir förbannad då. Man blir förba... Equalize the pressure. Pressure too high. Åh, oh, är det sån här rackare igen? Gas pipe wire. Är 20. Vi ska till 10. Vi ska... Jag tror du gissar på att vi ska... kolla. Här finns det någonting. Ja, du hittade en sån snöre. Yes, yes. Här kan man också trycka på det någonting. Det ser ut som han, bossen vi slogs innan han blev... Ja, just det. Innan han blev bossig. Vad är vi på? 10 ska vi ha. Och den är på andra sidan här. Vi behöver vatten. Åh, kan man inte bara göra en YOLO och bara liksom... Jävlar. Det där vet jag inte. Nej, det var eld. Men du, lille Chris. Här är waterpipe. Ja, waterpipe, ja. Ja. Kan man liksom bara stå lite i vattnet? Skvätt på mig! Nu ser man så här. Ja, men man kan väl skjuta på skit? Ja, så kan man också göra. Så. Det var 10:an där. Ja. Nu ska vi se. Då är den på... Oj, vad den räknar. 80. Då tar jag bort den som är 20 här. Det här är blod. Då är vi på... Du vad den räknar. Har du... 60. Jaha, den står i underkant. Måste vi trycka på någonting mer då? Här var 50. Ja, tryck på den här kanalen. Så, då borde den vara 10 nu då. Nu är den på 0, då trycker jag på den här. Ja. Yay! Tank nummer 2 är 20. Jag på den här. Jaha, okej. Okay. Var stod det då? Då sätter jag på 20. Gör och så tar bort 10. Yay. Här är det 50. Då tar jag bara på den som är 50 då. Ja. Yeah. Quick math. Va? Oh, jävlar fick jag. Kom in i vattnet här. Ha. Ja, man kan ju använda den här chembomben på dem förstås. Ja. Då släcks de ju. Ja. Det är helt korrekt. Wow, hallå så. Annars då? Nej, jag vet inte. Och det där var dumt typigt. Det där var jättedumt typigt. Hur mår du? Herregud. Vad är det mitt, va? Gud, Daniel. Det brinner där, Viggen. Ja,
Oh jävlar vad det blir nära. Hur stänger vi av den då? Det luktar grillat. Vi ska fortfarande sätta på 50, du vet. Ja, men jag gjorde ju det. Jaha. Hur mycket står 50 på nu då? 70. 20 ja, också då. Ja, fick man. Så. Ja. Alldeles klar. Det heter min tyska bok i skolan. Den heter alldeles klar. Alldeles klar. Ja. Läs inte du. Åh, jävlar. Jo, nej. Jag läste spanska. Ja. Jag fick icke godkänt. På riktigt? Ja. Oj då. På gymnasiet eller högstadiet? Högstadiet. Ja. Jag trodde inte om det. Åh, ja, ja. Oh, figgen! Ja, vad är det, Chris? Titt här! Ett shotgun, du. Ja. Mindblowing. Som bara står... Det var lite kul faktiskt. Det här skulle jag vilja pimpa. Ja. Ska vi inte väl fortsätta längs vagnen här, eller? Säkert. Hallå, grabben. Han var trött på det. Ja. Shotgun. Jag skulle gissa på att vi skulle till den där gula pluppen där borta. Ja. Jolo. Det var massa golot där. Fick glotare. Men det faller jag hoppar igenom de här. Dö då. Ja. Ja, du får få lite shotgun i ögat bara, eller? Ja. Så kan man göra annars. Ja, men fick. Det var väl otroligt. Det var flera tydligen. Ja. Här är det herregud, vem är det som har bott här inne ens? Jag vet inte. Glenn. Eller nej, men fig. Vad gjorde du this? Säkra upp lite bara. Jättesäkert, du. Ja. Och så slängde jag den på dig. Var inte det dumt då? Det var jättedumt. Det ligger ju massa golot här nu som vi inte kan få. För... Ja, men ska... om du väljer Ken-bomb istället. Ja, men frågan är, varför ska du göra... När jag försöker rigga av skiten, varför ska du... Du vet, fan! Sluta vara så känslig. Nej, det är känslig och känslig. Ja, det är inga problem. Jag brinner. Ja, men... Jag dör nu. Ja, det gör du rätt i. Klockan känns full. Sluta vara så känslig. Kom nu bränger vi. Jag är borta. Tyckte han, kom nu brinner vi. Sa jag det då? Nej, nu springer vi, sa du. Ja, kom nu springer vi. Jag gillar att du är osäker på vad du säger. Nu brinner någon här framme. Ja, men jävlar! Jag ska byta till den där cam shitset nu då. Där är. Så. Nu har jag cam-bomb här. Ja. Kolla vad det lättare blev med livet. Jävlar vad de har brunnit här! Oj, oj, oj. Det är någon som... Jag vet inte vad... Ah! Fötterna! Piss! Ja. Han käkar min häl! Ja, det gjorde han rätt i. Är det du som skriker? Ja, det är det. Oh, han droppade en military knife! Jävlar! Military knife, Figgy. Ja, vad trevligt. Ja. Det borde, det känns ju som att det är en fuse här någonstans. Gör du inte det? Tickert. Jo, man tickert. Ja, ah, men vi springer väl in till den här metro-delen här då. Emma. Ser du blodet som pumpar in här? Nej, det vet jag inte. Jag skulle gissa på att hon le... Hon ramlar ner. Ja. Här är det en fuse ju! Jaha, gött! Whippet. Oj, vi kanske skulle ha den. Ja, men jag fix. Okej. Okay. Vänta nu. Ta och spräng den där grejen på väggen där borta. Jag stängde av fuse, fuel. Ja. Så, började du... Okej. Okay. Ja, men jag tänker att elen ska vi ju stänga av. Ja, nu jo, kan jo. Du släcka. Det var det vatten, tralalalala. Vart är du nu då? Jag är här. Sluta nu. Oh my god! Jag fick en katana. Jag fick ett sniper rifle. Nej! Jo, du. Jag vill också ha snippra rifle. Du ska nysa snart. Jaha. 420 ju sig. Oj, där du. Där du. Locked. Nice. Fyrre. Åh.
Han har bara tappat ett ben här. Wow! Jag har ett hål där. Ja, jag ser ett flygande vapen här. Ja. Åh nej. Det lät bra. Här är en sjuksköterska, tror jag. Varför, vad gör hon här nere? Jag tror det faktiskt var en sjuksköterska till och med. Ah! Nej, slå upp den där. Jaha, du hade ingenting att säga. Hade du visst det? Ja, jag tryckte på E bara. Jaha. No. Kalla mig inte down. Här finns det massa godot. Ja. Är det någon bulletside? Dögar. Ja. Tänker, var ska de annars ta vägen? Vad händer? Det är en Wishers Butcher. Vad sa du? Wishers Butcher. Åh jävlar du! Wishers Butcher. Oh, immun! Det hjälpte ju inte skit. Jag är ju bäst där alltså. Du, jag gittar. Hej då. Vi bara springer förbi den där. Ja. Det var ju väldigt äckligt faktiskt. You better be keeping them safe, Sam. Yeah, you keep them safe, Sam. Fan, vad äcklig den där figuren! Ja. Han är lite i vägen för mig, kan jag säga. Ja, jag behöver hjälp här. Ja, du, vet du vad? Det är en massa skit i vägen. Oh! Alltså, han står han och håller vägen för dig? Ja. GF, you're mode! Dö, din fule! Hunkartratt! Anarchy in the UK! Hej! Anarchy in the UK. Det är en gammal punklåt. Ja. Hej då. Han har typ ingen hopp igår. What is everybody? Jag gillar att han är superimmun. Ja, men det är en blockad bara. Jag ska fan sticka han till döds här nu. Åh, oh, jävlar, eller? Vad ont det där gjorde. Ja, det ser ut som det är väldigt ont. Jätteont hade jag faktiskt. Men vadå, han blockar ju hela tiden. Nu är han död. Nu blockar han inte mer. Nej. You've seen worse. Yeah, I've seen worse. Han droppar en hammare. Fy fan, vad äcklig han var. Du ska alltid vara så dramatisk. Vadå? Börja hoppa och skit i slutet. Vadå hoppa och skit? Hoppa och skit. Hoppa och skit. Jag vet faktiskt inte. Ska vi se här. Katana. Vart är den där goa grejen hittar då? Fick inte jag upp den? Vänta. Men vänta. Swap to next. Fick en, det var ju en... Jag fick ingen ropp här. Fick du ingen hammare där? Nej. Nej, ah, då skiter vi i det här. Kom. Jag kommer. Hello! Oh! Wow, fina skuggor där faktiskt. Ja. Yeah. Är det rush time eller? Här är det någonting! Oh, mutilated pickaxe. Titt på den rackaren då. Ja. Vi har en screamer här, bra. Ja, jag springer vidare. Jag ska bara ändra sån... Jävlar. Mannen, jag tror du får springa. Alla de där är deadly. Okej, okay, fuck that. Vi behöver en nyckel. Aha, jag har ingen liv kvar. Kul. City's lost to them now. Ja, de brinner i alla fall inte. En död. Ja. Mitt liv dock. Det är att spela in med mig, ser du. Ja, jag menar, mitt liv är så stört dåligt, eller litet. Eller ja, det blir inte bättre för vad jag säger, kanske. Oj, här är en hoppis. Jag har ingen liv. Här var det också lågt. Ja, yeah, det där var slafsigt att bli med shotgun, alltså. Ja. Här hittar jag lite mat. Men du inte pussas! Det är bara pippit. Lille pippit. Här har vi healing ju. Nice. Wow, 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 wow. Target on. Så har vi screamen där. Smaka den då. Ja.
Wow, hallå, det där är inte krisypigt. Åh nej, det är en stor buss här! Stay what, han. Det var du. Ja, det där är faktiskt jag. Väldigt lite liv, Karin. Ja. Åh, oh, herregud. Han är efter dig. Ja, det märks. Det är hagligt. Skott kvar. Nu har han ont. Nu är det... Det är som. Här har vi nycklarna också. Två skott kvar. Du är som zombie och går vidare. Är det bra? Ja, men jag hittade ett hål här. Eller så är ett rum här. Tänkte om det fanns några godsaker inne. Energidricka, det är inte fiskan, tänker jag. Åh jävlar, där satt han. Huddle up! Åh jävlar! Det är action där. Ja, jag slängde in en granat där. Emma verkligen inte måste vara bra. Kör den där. Jag tror den har ramlat under. Ska vi försöka nå dem eller? Ja, jag tror det. Åh nej. Åh ja. Jag vill inte ner där. Mannen, vart ska vi ens? Ja, jag ska byta sån curveball till den kemikalien. Ja, jag hör dig. Kom efter dig nu. Oh ja. Är det vatten där? Ja, men man måste öppna en... man måste ha en sån här... Jaha, det var det. Jag hade inte tackat nej till lite ammo. Nej, det är... Jag hade en tunna vatten här. Tack! Jag släcker! Jag släcker! Gör det! Döda dem! Jag släcker dem! Släck dem, Whippet! Ja. Jag släcker dem. Jaha, du dog. Fan, jag har aldrig healing, liksom. Nej, det är dåligt med healing. Åh, jävlar! Haha, du har inga armar kvar, stackaren! Han är inte krama, alltså. Han har inga armar kvar, stackaren. This is going to shit! Okej. Okay. Jag antar att det är... Jaha! Här är det någon som brinner. Här är det någon annan som brinner. Akta brandmannen vidare. Ja, det är rätt mycket brandmän här. Oh my fucking god, fick en hoppa! Ja. Yeah. Jag är inte ens närheten av dig. Alltså så nära dig. Så, jag hoppar in här. Jag kommer dö för jag har ingenting att hila med. Sjukt irriterande. Jag har aldrig någonting att hila med, känns som. Nej, inte jag heller. Ändå så dör jag. Är du nere eller? Nej, men det är bra nära. För fan, vi är inne i en subway. Ge mig lite healing här. Varför finns lite healing i subway? Ja, men du vet, lite proteinsbar shit liksom. Mörgård. Åh mannen, hur ska vi kunna... Det är så mycket vatten här. Det är så mycket vatten här och det är el överallt. What? Ja, det är så mycket el här och det är vatten överallt. Jag får parkera här lite, tror jag. Ja, hon screamer-tanten är ju vägen och så. Ja, men jag öppnar upp skiten här då, så kommer jag tillbaka. Det gör du rätt i faktiskt. Nej! Vad är det här för en jävla shit? Vi behöver en sån här circuit breaker. Behöver vi. Breaker alert. Aj. Åh, här var det godis. Kan inte zombie-linen sen komma hit nu och bara dö? Jag tänker om man kan stänga av elen på något sätt. Hallå, Vigge. Ska jag hoppa in här och testa och dö? Alltså... Här är det lila grejer. Electrocutor rod. Pike står det i och för sig, men okej, skit liksom. Ja, här inne var det banna med ingen ström, nej. Längst in. Undrar om det bara är ytterst vid... Jag har... Aj!
Men de verkar inte sprida sig över hela. Nej. Åh, här sprider den sig. Patient lockbox. Det är nog en liten area där den sprider sig bara. Oh shit, shit, shit! Är det? Jag dör. Åh, herregud. Jag ber om ursäkt gott från folk om att jag stönar som en gris här, men det är så det här spelet funkar tydligen. Jammal. Jag är död. Keeping you. Så. Det vidare här är att... Hur fan ska jag få in den här breaken nu på ett vettigt sätt? Här. Håll dem borta från oss, Figgen. Nu får jag spana på den annat sätt. Vi får se. Så. Chris Whippy till Puzzle Master är igång här. Så. Have fun. Ja. Tack. Jag har bara sprungit runt och flåsat nu i typ en halvtimme. Här, first aid kit. Tack gode gud. Det är sjukt. Jag tog ett first aid kit, men det hände typ ingenting. Minimal healing på dem. Fy fan, vad dåligt. Figgen, det är powerbars och det är energidryck och det är powerbars. Vart var det 10 minuter? Ja. Jesus Christ, man. Ge mig allt det där. Du åt för mycket, så nu börjar du spy istället och tappa hälsa. Ja, du driver. Tänk om det hade varit så. Kan man gå in här? Ja, ljuset. You see the light? I see the light. Det är insane. Insane! Jag vill ha mer HP. Åh, herregud. Vad är det här inne? Aha. Det var en loot. Oh! Vilken hammare! Jag hittade Sam's hammer precis. Vad heter den då? Nej. Kompis ett sledgehammer. Men ett improvised sledgehammer. Kolla på den här rackaren. How you doing over there, dudes? We're good. Hassan thinks we're nearly there. You? Well, I just found a train. It might still be working. Jag vill hoppa. Right, tror du det är en bossfight här eller? Can you drive one? Ah, jag tror det bara... Det är jättemycket saker att skjuta sönder och så, tänker jag. Thanks. Nej, det är mycket sånt slämma. Det här var en mod, restoring. Och snälla säga att det är typ healing. Att man healar när man skjuter på någon eller sådär. Eller att den reparerar sig själv kanske. Power up the train. Men det gott om folk kommer ni få se i nästa avsnitt. För nu ska vi tacka för oss. Glöm inte att lämna en fin tumme upp, en liten kommentar, prenumerera och kika in i morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra. Hej då. Hej då. Fig. Whip. Fig. Whip.